Hej, mitt namn är Pingding och jag är ägaren över Minecraft-servern Excellent. Excellent är en Minecraft-server där du både kan spela kit PvP, du kan bygga fina plotter och du kan hoppa parkour. På Excellent prioriterar vi verkligen våra spelare. På Excellent kan du verkligen känna dig trygg. För att alla som jobbar på Excellent har som mål att tryggheten och att trivseln ska vara på topp. Och vi vet, en server blir inte bra oavsett hur mycket tid man har lagt ner på den. Det som gör server bra, det är det som staffsen ger till sina spelare. Välkommen in till Excellent!